Det kunde inte bli bättre. Alltså det här är perfekt picknick väder. Jag blir kär i mig själv lite grann. På Pite Havsbad får man alla att trivas. Ja, det är så skönt. Ja, det är gungorna som vanligt. Carpe diem. Vet ni vad det betyder? Med ett vanligt ord, man blir kär. Inte kål, kär. Svenska Rivieran, tisdag 20.00 på TV3.